Hej och välkommen till avsnitt 7 av Östersjögymnasiets julkalender. Vad har vi här då? Det är ingenting. Vadå inget? Visa? Visa? Jag har ingenting. Men visa då för helvete! Lugn. Gratulerar! Det är mycket bättre än vad jag trodde. Hej Elias. Det var länge sedan nu. Hoppas du får en bra jul. Puss och kram. Vad fan är den här från? Ingen! Såja. Grabben lite generad. Nej, man ska inte behöva skämmas för att han är en hemlig bunnare. Det här brevet är från din mamma.